idag och göra den här invigningen. För mig är det verkligen en historisk dag. Vi pratade om det innan här. Man minns ju själv när jag var så här liten, när man faktiskt åkte den här hissen. Och det är ganska länge sedan nu. Annika Ånäs heter jag, är vd på Atrium Ljungberg och jag är otroligt både glad och stolt att få vara med i utvecklingen av slussen och att också bidra till att den här hissen sätts igång igen efter hela 13 år som den har fått vänta. Men det är faktiskt så att den byggdes redan för 140 år sedan. Och för er som är lite snabba i matematik så kommer man fram till att det var 1883 som den här hissen stod klar första gången, kan man säga. Sen på 30-talet, det var då som Katarinahuset byggdes och integrerades tillsammans då med huset. Och den här hissen är verkligen unik i sitt slag. Så häftigt tycker jag. Katarinahuset har ju vi på Atrium Ljungberg renoverat under en längre tid. Investerat mycket pengar för nya fantastiska kontor. Med en magisk utsikt över Gamla stan. Vi måste ju bara titta på utsikten där uppe och njuta en extra stund sådär. Fantastiskt. Men det är inte bara kontor utan även både hotell och restauranger. Och att vi öppnar upp då för allmänheten att faktiskt vara uppe på taket och njuta av den här fantastiska utsikten. Ja, inte nog med det så öppnar ju faktiskt gondolen imorgon igen. Och jag har haft förmånen faktiskt att få provänta på gondolen. Det kan jag rekommendera. Så trevligt och så himla gott. Och gondolen blir också startskottet för mycket av det som ska hända här vad gäller mat på platsen. Vi kommer ju också utveckla Mälarterrassen som också blir mycket restauranger och kultur framåt. Vi kommer kunna återkomma med lite fler invigningar här i Slussen så småningom. Superhärligt! Jo, som sagt, vi är med och utvecklar Slussen. Atrium Ljungberg äger ju allt ifrån Sjömansinstitutet, och så har vi Glashuset, Katarinahuset. Vi kommer så småningom bygga mer kontor här vid Mälarterrassen och en handelsplats som ligger här nere. Och det gör vi väldigt mycket tillsammans med Stockholms stad. Ett fantastiskt fint samarbete vi har haft de här åren. Ja, återigen. Vad häftigt att få vara med om det här. Vi ska få åka hiss idag. Och det är verkligen ett ikoniskt landmärke det här. Och ett milstolpe i utvecklingen av hela nya Slussen som vi har framför oss. Så med det så tänker jag lämna över till dig. Och mitt namn är Anders Westerberg, jag är ordförande i exploateringsnämnden. Och äntligen står vi här. Och precis som Annika säger, vi har ett landmärke nu där hissen går ända upp. Det är ju fantastiskt bra. Och det visar sig också nu här att Slussen blir ju mer och mer klar för varje dag som går. Och hur vi har gått då från en trafikplats till att vi går nu mer mot en mötesplats där människor kommer träffas. Alltså det kommer bli fantastiskt bra när Slussen är klart utifrån ett, vad ska man säga, utifrån en mötesinpunktsperspektiv. Men Slussen har också väldigt viktiga klimatfunktioner. Vi kommer garantera 2 miljoner svenskars dricksvatten. Det blir en modern anläggning som kommer stå här i över 100 år. Så att Slussen är ett fantastiskt spännande projekt. Det är Sveriges mest komplicerade projekt. Men vi ser nu också bit för bit som det faktiskt också blir gjort. Så det är jättebra jobbat av alla våra partners och också av vårt exploateringskontor som gör ett fantastiskt arbete hela tiden. Ska vi se om det här funkar? Ja! Ja, vi kör nu. Ja, sen så tar vi åker. Och det som är nytt nu också är att man kan åka en våning ner också. Och hissen är också tillgänglighetsanpassad. Så vi får plats med både barnvagn och rullstolar. Ja, den är bra. Och det där är det. Det är någon som har tryckt på kappen. Fint va? Ja, verkligen. Ska vi köra lite? Det är nog bara vi som kör och inte alla andra här. I jobbet.